går ut och utlyser den här tävlingen så tidigt som i maj månad. Och det är ju snart ett år bara det. Och sen har planeringen stegvis gått framåt. Du har levt med det här så att säga? Ja, det har jag verkligen gjort. Och nu så är det framme vid den stora, ska vi säga, finalen på alltihop. Och det är nervöst, som sagt? Ja, det är det väl. Det är spänt och nervöst överallt. Va? Alla vill ju prestera toppen nu, så det är naturligtvis spända nerver. Hur många är ni involverade i det på från Sveriges Radios sida? Ja, det är svårt att säga. Det är svårt att nämna det, men vi är väl... De som har jobbat väldigt nära med det här, de är väl en 15 personer ungefär. Va? Sen sväller det undan för undan utåt här till, ja, 30-40 stycken är det väl nu. Vi står i en väldigt fin dekor som tv-tittarna såg i lördags när de tittade på det här. Vem har presterat det här? Det här har vår skickliga scenograf här på TV Malmö, Gert Wibe, gjort. Och det tycker jag han har lyckats utomordentligt med. Vad jag saknar däremot är en stor läktare med massor av publik. Varför detta? Ja, hade vi kunnat slå ut den där väggen som du ser där borta, så har vi kunnat tagit in en publik här på 150-200 människor. Men tyvärr är det ju så här att vi kan inte få allt. Och nu var vi hänvisade att vara i vår studio den här gången, så vi tänker ha en liten men naggande god publik. Och då hoppas vi att du ror allting i hamn. Ja, vi hoppas. Vi håller väl tummarna. Det gör vi. Lycka till. Tack så mycket.